Yo, yo, bitches! Och välkomna! Nej, men som ni vet så har Jonna prankat mig med tvål i yoghurten. Hon har gjort andra prank också. Förstört typ hela sängen med en halv liter iskallt vatten. Hon har skrämt livet ur mig på natten. Och nu är det dags att hämnas. Och det är dags att hämnas rejält. Jag har väntat några dagar nu för så att hon inte fattar liksom att det är prank på gång. Och vad ska vi göra? Jo, vi ska göra pubishårburgare. Och inte bara pubishår, utan brösthår, rövhår, benhår, alla kommer jag lägga ner i den här fina här. Och vad ska vi göra med den sen? Jo, vi ska göra hamburgare på det här. Ska vi se hur jävla gott det är, Jonna? Absolut! Så vi kör! Yes, då ska vi börja raka benen också. Jag tycker ändå jag är en ganska bra pojkvän som offrar allt mitt kroppshår bara för att göra mat åt sin flickvän. Det är ganska schysst ändå. Som ni ser så börjar det bli en fin liten hög med hår här nu. Vad gott. Så gott. Var de här håren kommer ifrån tror jag inte ens jag behöver förklara, va? Jag tror ni ser faktiskt. Ja, jag är hår i röven. Men, eller jag är inte hår i längre. Men ja. Ja, jag tror faktiskt att de här håren räcker alltså för att göra en riktigt bra burgare. Här har vi alltså brösthår, benhår, pubishår, rövhår och lite skägg. Perfekt, fan så gott. Yes, nu ska bara det här gömmas. Jonna kommer hem snart så jag måste gömma det tills ikväll och vi ska göra hamburgare. Så hoppas vi att det här går jävligt bra helt enkelt. Då har jag förberett min hamburgare som ligger fin och färdig. Här ligger Jonnas. Men då ska vi då tillsätta specialingredienser. Så där är jag. Och sen ska vi... Så där är jag. Jävlar vad det syns. Här måste vi... Nu måste jag snabba på här nu. Så ni får inte se mycket mer nu. För jag måste gömma kameran. I love the smell of pubic hair in the stekpanna. It smells so good. Baby! Det är möjt! Hallöj! Kommer! Hallöj, hallöj! Kommer! Hallöj, hallöj! Jobbigt! Hallöj, hallöj! Jag var inte så yngre så jag ringer på annars. Jag måste ha knivit till tomaten. Har du ingen lök? Ja. Lakers ungers. Nej, jag kan inte äta det såhär. Vad gott? Du torkar den dressing då? När jag ska åka imorgon då? Nu kommer det från skolan. Vad är det? Det är torrt. Äta. Vad har jag gjort? Vad du? Lägg av. Du får gissa. Lägg av! Säg vad du har gjort. 1. Det är kattkött. B. Det är pubisår, rövhår, brösthår, huvudhår och benhår. Eller C. Det är Batman som är början. Du ska få en leta. Jag såg ju Batman. Nej, fy fan vad äcklig du är. Fy fan vad äcklig du är. Har du gjort det på riktigt? Jag sparar en bit av hamburgaren så du ska få se hur det ser ut innan den stektes. Jag kommer spy alltså. Så här såg den ut innan den stektes. Ska du titta på den? Det jag såg. Fy fan vad äcklig du är alltså, fy fan. Så går den över tvål i yoghurten och vatten i sängen. Ja, men tvål är ju inte... Alltså, jag vill inte ens kolla på den. Tvål är inte ens äckligt så. Det är ju inte bara vidrigt. Det är ju sinnessjukt, Jocke. Tvål är ju farligt att äta. Det här är inget farligt. Det här är ju samma år som... Men det är ju vidrigt! Ja, men du var ju suget på min pung. Det är ju samma... Ja, men jag har för fan inte haft ett jävla hår i munnen. Jag säger, alltså, kan du ta bort den där? När du sög på bollarna, då fick ju din håret i munnen. Tänk långa, härliga pubishår. Men var går det ifrån? Rövhår. Sexiga, svettiga rövhår. Kan du gå ifrån? Brösthår, benhår, huvudhår. Kan du gå? Mm. Kan du
Kan du gå då? Kommer du sitta här hela tiden? Men ja, kan du gå? Ska du sova här? Mår du inte bra? Kan du gå? Mår du inte bra? Mår du då? Hallå. Nu tänker ni säkert, aj fy fan Jocke vad grov det är, man gör inte så här. Det här är över gränsen. Ja, det är över gränsen. Och därför har jag inte gjort det heller, utan här ligger den här härliga pubisburgaren. Jag bytte ut en liten snygg som inte ni fick se. Och Jonna får inte heller veta det. Hon har låst in sig på tån i 1,5 timme nu, ligger och harklar och spyr och vägrar prata med mig. Så går det när man häller tvål i yoghurt eller vatten i sängen. Jag tänker inte säga till henne att det inte var någon pubisburgare. Får hon se själv på det här klippet om hon orkar kolla hela. Jag är jättenöjd med mitt prank och ja, tycker jag fick på en bra hem. Nu kommer hon aldrig mer våga göra någonting med mina yoghurter i alla fall. Men vi hörs, vi får se vad Jonas hem mot mig blir.